بقى كملت لنا ني فيديو نرى بهار اوكي هو كملت لنا وتلات سمي ابدا ووتسكي نسوة تلوفي سوي بيرا لتهار يا نبي سبارا نسيت البيرا من اوكي نشي في فيديو سار يا اسي ريت ناي سار هل كمان تيتا ويلي تي يا ابدا هار also ubud rätt nice ställe. Ska se om vi kan få lite Dexter action. Dexter, öppna. Sitter du på toa? Okej. Ja. Titta vad Sexis tycker om rummet. Sexis, vad tycker du om rummet? Ser bra ut. Nej, men du ger 5 stjärnor ändå va? Oh, ja, som du ser så är vi väldigt trötta. Jättemysigt ser det ja. Jag tycker det är en like. Det är like. En like. Jag håller med. Ja. Vi kör like. Hej då. Vi ses i nästa video. Glöm inte att lämna en tummen upp så blir vi glada. Hej då. Ska jag gå på? Men det är inte andra grundan. Den är för vart du bor vi då? Ja, vi bor ju där. Där inne? Jag tänkte att du skulle hjälpa mig. Kan du hoppa då?